går igång. Varsågod. Ja, ja tack. Jag tänkte att vi gör som så att vi börjar prata lite grann. Vi blir känd. Går det bra för dig? Jag vet inte om det är bäst att jag kommer att ha det och jag kan inte ha det. Inledningsvis vill jag berätta en sak som jag vill att herr ordförande och samtliga i rätten ska få ta del av, någonting som har med mig att göra. سنة 2003 حرب العراق وإيران وأمريكا العفو. 2003 كريجت بين العراق وأمريكا. إحنا يعني أنا صغير من صارت الحرب وشفت العالم ماتت الشغلات صار عندي فلسفات بالبارد. Jag var barn under den tiden så när kriget utbröt och jag bevittnade död, hemska saker, så det sparknade till inför mina ögon. Men allt eftersom tiden gick så började man liksom förtränga situationerna. Och nu sa det här i halet jag gick där med det här när det är صار عندي سواد واللي ترجع يعني من المحكمة اللي يريد يسألني لا يسألني على أي شيء لأن اللي يريد يسألني يسألني اللي شفته بالي من ابنية مات غيره ما راح أجاوب ولا أعرف ولا ذلك سوى أن أردنا هين تلسا just den situationen där tjejen dödades. Så något annat eller någon annan fråga kommer inte jag att svara på. Tack. Då kan vi börja där. Varför vill du svara på någon annan fråga? Jag kommer inte ihåg något. Så det är så var. Jag började glömma en hel del. Det var ingen film som jag tittade, utan jag såg en människa dö. Men, Sara Larsson, är det någon du vet om? Ja. Nej. Har du någonsin träffat henne? Är det någon du kände eller vet? Ja, jag vet vem det är. Jag känner henne. Hur kände ni varandra? Så det är Martin. Hon är en väninna till min hustru. Så det är jag. Hon är en väninna till en släkt. Det är därför att jag inte var med att känna min mat. Därför mår jag dåligt av detta som har hänt. Eftersom den som dog är en nära person till mig. De här som är tilltalade, till exempel en kusin, är det någon du känner? Har inte sett honom, nej. Bana? Nej. Och på bakre raden har vi Sias. Vilken av dem? Han som sitter precis, han som lyfter sin finger. Nej, honom har inte jag sett. Och den andra killen där bak, Alisa Brit. Är det någon? Honom har jag sett. Ja. Chefen är smart. Man däckar på dagar. Alltså, jag har sett honom, men jag minns inte riktigt. Men jag har sett honom. Jag har sett honom, men det är ingen, som du känner. ما أعرف يعني ما أعرف شايفه بس ما لا أتذكر يعني اللي صار وياي شوي ترى موسى. بس مو صديقي يعني بس شايف وجهه بس عند أشوفه يعني شايف وجهه بس ما أتذكر بالضبط.
Så som sagt, jag känner honom inte. Jag har sett honom dock. Återigen, det som jag har varit med om var inget lätt. Så att, och jag glömmer bort så att säga. Men jag har sett hans ansikte, jag vet. Ja, men skulle du kunna berätta så gott du kommer ihåg och kan om vad som hände den här dagen? Alltså jag tänker att med sina bokar. Det jag minns är att vi var på en plats. Som jag minns det så befann jag mig där vid grillplatsen. En bil kom. Ur bilen kom ut en person maskerad. Lyfte vapen, för han var på ett vapen. Jag befann mig närmast den personen, alltså i jämförelse med mina kamrater. När han lyfte eller drog vapnet så upplevde jag som att mitt liv nu var slut. Efter den sekvensen kom jag inte ihåg. Så när jag såg vapnet svartnade det. Därefter kom Frida ut från bilen. Alltså det är det som jag minns. Så jag såg tjejen innan hon blev liksom skjuten med skott. Och jag tittade på henne och liksom fattade inte vad som hände. Så jag såg att skottlossning skedde mot den här tjejen. Hon föll ner. Och då, alla de här personerna som var på platsen, mina vänner och så, och de såg jag inte. Jag såg ingen. Förlåt för tolken på att säga, de såg jag inte. Jag såg ingen. Så, tack. Personen som sköt mot henne hoppade in i bilen. Bilen åkte iväg cirka 10 sekunder senare. Hörde jag igen skottlossning. من وقعت البنية أنا ضليت أصيح عن يقين شخص غير واضح.